Hej och välkomna till vår kanal Husbilsambos. I den här filmen så visar vi när vi åker och tittar till husbilen. Det blir lite batteritips och lite fix. Ja, sen funderar vi också på det här med en lösning på om man har onda knän och det är högt att kliva i och ur husbilen. Och sen är det ju det här med broar. Att ta sig över dem. Och min brooro. Följ med oss! Nu har senaste tidens snö smält bort det mesta. Så nu ska vi åka och titta till husbilen. Det börjar ju nästan bli lite vårkänsla. Så att jag traskar bort till elbilspoolen för jag har ingen bil på vintern. Jag tror vi hittar en kattis här. Hej! Vi köra. Se vad vi hittar. Ja. Om man ska cykla får man inte cykla på bron utan får man ju ta cykelfärjan Dessi som går mellan Kalmar och Färjestad. Jättefint. Det kan vi göra ibland. Ja. Vi får cykla lite på ön. Det gjorde vi inte förra året. Nej, inte en enda gång faktiskt. Tror inte vi hann nu. Det står lite husvagnar och grejer. Ja. Nu är vi på Öland. Lite snök va? Ja, skugga. Den har ju stått sedan början av december nu. Sen vi var och tittade till den sist. Vi ställde undan den i början av november va? Var det så? Ja, det var sent i år. Sent i år ja. Men vi brukar åka och titta till den någon gång i månaden kanske. Ambitionen i alla fall. Kolla läget. Vi hade ju fått en kommentar på en utav videosarna. De hade skrivit att de hade en likadan husbil som vi och att de hade löst sitt lastviktsproblem genom att väga upp husbilen 200 kilo. Och att man då behövde ett intyg från Knaus generalagent i Sverige och sen kunde man göra en registreringsbesiktning så att man fick en totalvikt på 3200 kilo på våren. Det skulle ju ge 200 kilo mer lastvikt och det skulle ju lösa våra problem egentligen som vi har med att vi måste minimera packning och det vi har med oss. Ja men det var ju ett bra tips. Och jättebra kommentar ju. Ja, det tackar vi för det tipset. Ja. Verkligen. Och det är så roligt med kommentarer så kommentera jättegärna för att då ser vi att ni hänger med på det vi gör liksom. Det är nästan som På spåret där ju. Vart är vi på väg? Det är hemligt. Vart är vi på väg? 8 poäng. Här är ju pärlan. Ja, här är vinterförvaring. Om Bengt är och kollar till presenningen. Det var lite problem här för att det är inte riktigt tätt i taket här uppe. Se om man kan se solen lysa in någonstans. Ja, där har du något. Så det droppar ju in lite vatten. Men annars är det ju torrt här inne. Men vi har ju den här bara för att... Men det verkar ha funkat. Det var inget vatten på presenningen vad jag kunde se. Suveränt ju. Ja. Och då funkade ju den här anordningen som du gjorde förra gången. Ja, det här. Med
snören och du får berätta vad du gjorde. Ja, det är ju sandpåsar. Bara för att hålla presenningen lite sträckt. Och sen har vi ju... Så det är bara sand ju. Ja, och sen har vi ju lagt en liten nock uppe på taket. Så att det blir ventilation under presenningen. Framifrån och bak. Så att toppen på husbilen blir lite högre kan man ju säga. Ja. Eller presenningen. Ja, på presenningen menar jag. Men så fel. Ja, Ja, men det ser ju bra ut. verkar ha funkat. Ja. Vi ser om vi behöver underhållsladda någonting då. Vi har ju försökt att vinterförvara enligt alla konstens regler. Vi har tittat på alla våra förebilder bland huskanalerna och försökt att lista ut hur man vinterförvarar en husbil. Om igen. Ja, Tittat många gånger på vissa filmer. mycket. Så att nu har vi satt brytare på minuspolerna både på bodelsbatteriet och på startbatteriet. Så vi bara bryter dem och ställer undan bilen. Ja. Ska vi visa hur de ser ut kanske? Det kan vi göra. Ja. För det har ju varit en smart lösning som vi har fått hjälp med. Den sitter ju där nere. Nu ska vi se hur jag kommer ner. Där. Och sen har vi en sån. Ser man det i kameran här? Ja, nu har vi en sån nyckel där om man skulle vilja slå på bodelen. Då slår man av den och drar ur den så. Är det några andra som gör likadant? Jag vet inte. Inte som vi har sett på filmer va? Nej, det här är ju erfarenheter från mitt båtliv. Ja. Alltså de här typerna av lösningar liksom. Ja, här har vi också en specialare. Jag tänkte att torkarbladen skulle klara sig lite längre utan att vi utmattar fjädrarna i torkararmarna. Så då gjorde vi något. Det går väl att göra, bara sätta någon klädnypa emellan annars. Ja. Vad som helst. Så kan vi se. Här har vi ju likadan brytare då på startbatteriet. Som är avslagen nu då. Så ser den ut. Ja, så ser det ut. Och här kan vi ju också kolla om vi ska underhållsladda lite och se hur det står till när vi är här en stund. Ja, så ser det bra ut. Det är ingen som har varit här och gnagt. Jag har också sett på våra olika husbilskanaler vi följer att det är många som har problem med möss i bilarna. Så det ska vi också kolla nu. Hur ser man det lättast om det har varit någon mus då? Jag tänker att de gnager på saker och slangar och sladdar och saker i husbilen och om det är... Har vi inte haft små eller musbajsar? Nej, vi har aldrig haft. Vi har Vi har letat efter musbajsar. Vi har letat efter musbajsar. Ja. Men jag tror aldrig vi har hittat några. Nej. Eller det kanske var när vi städade husbilen första gången. Ja, då såg vi. Då fanns det spår kvar va? Vi tror. Vi tror för att det var någonting i frigoliten, i isoleringen i sovalkoven under sängbotten. Ja just det, så var det. Där var det någonting som såg ut som att är det någon som har gnagt här eller är det något annat som har hänt? Oklart, vi vet inte. Nej. Här har vi kittet. Vilken liten pärla. Ja, man blir sugen på att åka lite nu. Ja, man blir lite sur när man ska lämna den här sen. Jag får gå förbi dig. Där inne. Så. Nu har vi
kontakt där ju. Nu ska vi se. Jag har tyckt att det behövdes laddas lite möjligen. Det beror ju på hur fort den går upp i tredje läget där. Det är ju ingen avancerad laddare det där. Det har ju bara 2 lägen. Så den går ju upp i underhållsladdning sen. Ja, då får vi se hur lång tid det tar. Ja. Vad är klockan nu? Hur lång tid brukar det ta? Nej, men det ska, alltså om batteriet är fulladdat då ska den ju gå över dit inom några minuter. Nu är hon 10:15. Vi får kika på den där och se. Det ska ju inte ha varit några krypströmmar, men det kan ju vara självladdat lite. Det där är ju ganska nytt. Det är inte mer än 2 säsonger gammalt. Så vi försöker ju, jag är ju batterinörd så jag försöker ju vårda det så det går. Nu står det på sladden. Jag ser inte mina fötter när jag filmar. Nej. Nu ändrade det sig. Ja, det betyder att det har inte självladdat någonting i princip. Och att det här med bryta minuspoler med den här brytaren har ju funkat jättebra. Batteriet är ju i bra kondition. Toppen ju. Så då kommer väl den att stå där och ladda lite. Vi skickar in dig på en inspektion inne eller? Medan jag fixar lite annat. Jag vill passa på att ta lite interiörbilder. Det ska jag göra. Dra upp gardinerna. Ja, det kände vi att vi hade saknat. Nu när vi satt hemma och grejade med våra foton ju. Det är 2 saker vi inte har gjort. Det är att vi har inte filmat och fotograferat i husbilen. Och när vi har kommit till bra parkeringar och ställplatser så har vi inte filmat eller fotograferat hur vi har parkerat och ställt oss. Det har vi Jättekonstigt att vi inte har gjort det. Undvikit. Ja. Det är som att nej, det ska vi inte. Ja, men det är ju ingenting vi har pratat om heller. Nej, det tänkte vi att vi liksom har saknat. Det har vi väl en massa bilder på tänkte jag. Ja, tänkte jag också. Jaha, det är så här pass. Ja, vi har ju sammanfört våra båda album liksom. Och kommit fram till att vi saknar vissa saker. Båda. Och sen har vi ju vissa saker som vi har väldigt mycket utav. Ja. Nej, men du kan väl, tycker det ser bra ut, det känns fräscht. Kan jag låna din ficklampa när jag går in? Ja, det får du hemskt gärna göra. Kan du botanisera lite här? Då kan man ju sakna den där lilla pallen, du vet. Ja, den måste vi cykla iväg och köpa. Vi har jagat efter en pall. Jag har ägnat mig åt att kika på hur har andra det när de kliver ut från sin husbil. För jag har ju lite, vad ska man säga, mina knän är, ibland är det kämpigt med knäna. Och då känns det när jag kliver ur liksom, både utifrån... Ska vi dansa? Ja, vi kan dansa lite. Både när jag kliver ut från den här ingången liksom, vid dörren och vid köket. Men också när jag hoppar ut fram. Så kan jag känna av det. Man börjar här kanske. Här är ju utgången. Själva dörren. Och samtidigt ska jag ju kika lite så att det är obrört liksom. Och det här är ju gasolen. Här lagar vi mat. Så ser det ut. Det är sällan vi använder 3 plattor faktiskt. Vanligtvis 1, ibland 2. Och här kan man ju diska eller skölja av eller så. Och den här ytan tycker vi är stor och bra och att vi kan stå här båda 2. När vi lagar mat. Det tycker jag är mysigt. Trevligt.
Och olika köksskåp är det ju här uppe, men det ser ju fint ut tänker jag. Kaffat. Och det är ju inga musbajsar eller något. Här inte. Kommer man in till toaletten. Duschutrymme. Så ser det ut. Det ser ju också fint ut, eller hur? Men ingenting där heller. Och här brukar det ju vara ett bord. Och där brukar det vara soffa. Och här brukar också vara soffa med dyna ju. Här uppe är ju liksom sovavdelningen. Så ser den ut. Det där är ju nytt. Så ser det ut. Bordet ligger där uppe så här. Och här är ju förhytten. Jag ska kika sen så att det inte är några musbajsar där heller. Så, nu ska jag ta lite kort. Det är lite ovant att sitta i en personbil. Ja, man sitter med ändan i backen. Man skrapar asfalt med skinkorna. Det gör man ju verkligen inte. Men det känns så. Man upplever det så liksom när man brukar ha ett helt annan höjd. Liksom. De här bilpools elbilarna, de är ju ändå relativt hög sitthöjd i. Ja. De är ju inte jättelåga. Nej, det tycker jag inte. Nej. Hur känns det med... Vad har du för brokänsla idag? När vi åker elbil? Ingen känsla alls. Men att det är härligt liksom. Jag brukar ju få lite så här jättekonstigt. Jag funderar ju på vad det har att göra med liksom. Men ja, jag får lite favoriter. Jag tycker de är härliga men läskiga liksom. Och då får jag lite så här panik. Ja, jag skulle säga att det är ingen liten panik. Det är en allvarlig, påtaglig panik. Ja, men inte för hela så. Men för andra våra kan jag. Men jag tycker också det är skillnad om vi åker med elbilen över eller om vi åker med husbilen över. Ja, det är jättestor skillnad. Husbilen svajar ju lite och då blir jag jätteosäker. Och jag åker ju med första året och körde jag ju, men nu jag har inte vågat köra faktiskt. Så Bengt kör. Och då får jag en sån där känsla av att det är något fel liksom. Så jag kan ju må dåligt innan vi ska över. Jättekonstigt, det är ju sånt som man aldrig har tänkt på innan. Nej, och många gånger om vi ska till Danmark och jag ska köra över broarna eller så kör ju jag och så kommer du efter med tåg. Ja, faktiskt. Sådana lösningar har vi också haft. Att jag får komma sen. Men det går ju också. Man får liksom anpassa efter det man har. Ska man göra. Men sen har det ju hänt också att vi var på väg hem från Tyskland till exempel. Förra året va? Mm. Då var du ju tvungen att åka med på bron hem där. Ja, och det var oväder. Ja, det var oväder. Vi låg på någon ställplats i Danmark, inte så långt ifrån bron. Nej, det var jättefint där. Bara kryllade av såna här kitesurfare som hoppade i vågorna och flög där ute. Det blåste rejält. Det gjorde det. Det var väldigt vackert. Det var väldigt vackert. Och sen skulle vi åka i gryningen, skulle vi åka över bron för då skulle det vara vindstilla. Fast det var det ju inte. Men mindre vind i alla fall. Ja, det blåste ingenting. I mina seglarögon blåste det ingenting. I dina panikögon så blåste det rätt mycket.
Det gick stadigt och fint över bron. Vi körde lite sakta och fint där ju. Ja. Men nej det är inte lätt. Nej, det var ganska pinsamt faktiskt. Och så var det ju, jag tycker det var kontrasterna med. Från det här härliga med havet och alla vågor och alla de här kajtarna. Och att det var så öppet där, jättefint väder. Det var mycket som var jättehärligt. Och så ska man över ett sånt där vidunder liksom. Ja, det var svårt. Men vi kom över. Ja, vi kom över. Sen fick du äta frukost på någon parkering till ett köpcenter i alla fall. Jag har inget minne av alls. Ja, då gick jag in och köpte det där som du tycker, sån här frukost som du tycker allra bäst om. Ja, alltså inte Kultings husbilsfrukost utan något helt annat. Och det var vetefrallor och jag kommer inte ihåg allt. Jag köpte där innan nybakat och vad det var. Så att du skulle bli lite piggare och gladare igen. Ja, det blev jag säkert. Här kan jag ju känna lite så. Här är ju högmodellen. Jag känner ju lite mer att vi liksom tar rätt upp i himlen på det här. Ja, det ser man inte horisonten bort. Men nu är det ju helt lugnt. Det är ju inga problem för dig att åka i det här läget. Det blåser ingenting och det svajar ingenting. Annars kan det ju vara rätt blåsigt här på Ölandsbron när det trycker på. Det är inte säkert man ser så mycket heller. De har ju bommar så att de kan stänga av bron om det blåser för mycket. Då spärrar de ju av bron och bommar i båda ändarna. Vad är bommarna? Det har jag inte tänkt. Jag kan visa, det kommer snart till bommarna med här nere. Här kör vi ju förbi när man kan stå med ljusbilen på Svinö. Kör man, när man har kört över så kör man ner här va? Nej, inte denna nästa kanske. Nej, det är nog här. Ja, det är den här. Om man kommer från Öl och vill in på Svinö så man svänger här. Och då kan man ju både tömma och ja. Men man betalar ju när man står. Jag glömde ju titta på bommarna, nu fick du inte se dem. Var det där? Ja, Ja, de finns, där. Jag tänkte det var längre fram. Nej, jag tror de är Ja, så man kan vända. Ja, de är efter Ja. så du ska kunna vända där. Ja, då är bommarna vid Svinö där, Ja. såklart. Ja. Och då spärrar ju polisen det. Då har vi varit och tittat till husbilen och allting var bra med den. Så januari-tittningen är ju avklarad och då är det ju inte så många gånger kvar tills vi faktiskt kan ta ut husbilen sen. Så det längtar vi ju efter. Och vi funderar ju fortfarande på ljudet och skulle ju behöva tips från er andra med vad man kan, hur man ska tänka kring ljud. För när man bara är en person då funkar det ju rätt så bra. Men när man är två, hur gör man med den andras ljud? Och när vi satt i bilen då fick vi ju med ett bakgrundsljud som var svårt att sålla bort liksom. Jättegärna tips kring sånt. Men vi funderar vidare. Bengt har hittat några små myggor för 500 kronor. Och så fanns det ju andra, ja det var ju alla möjliga priser. Vilka ska man kosta på sig liksom? Det blir mycket inköp direkt och svåra val liksom. Sen funderar vi ju också på hur vi ska göra det liksom tittarvänligt. Vi har ju suttit och pratat en del i soffan. Det kanske inte blir så roande liksom. Vi längtar ju efter att åka iväg och faktiskt filma det vi gör istället. När vi är iväg någonstans över en natt eller så eller två. Men just nu så blir det ju mer, funderar vi ju mer på våra bilder och de resorna vi har gjort tidigare. Och försöker att göra det till en bra story så att det är intressant. Både för oss att vi får ihop det men också för den som kan vara intresserad av att titta. Så att man hänger med liksom. Så det är det vi håller på med just nu. Jag har hittat pallen. Det var inte så lätt. Den här är den i alla fall. Så här. Så. Och den är hopfällbar. Det är det som är själva grejen. Här är ju pallen.
Och det som är det viktiga med den här ballen är ju att den är hopfällbar faktiskt. För vi har ju inte så mycket utrymme. Man vill ju ha liksom utrymme till det man ska ha den till. Så ser den ut. Och så tar man tag i den där. Fäller ihop den. Borta. Perfekt. Här kommer Åsa med pallen och ställer upp den framför en husbil. Och kliver upp. Och då är hon halvvägs uppe till husbilen. Det blir ju perfekt det här. Och så kliver hon ner. Och smackar den ihopfälld. Kan vi bara ställa undan den. Superfint. Ja, nu sitter jag här och håller på att redigera den här filmen. Med min nya iPad. Jag köpte. Precis. Den är snabb och det får plats mycket film. Så det går superbra. Så jag tänker att vi kommer förmodligen att göra fler filmer, eller vad säger du? Det tror jag. Det tror jag. Och i nästa film då hoppas vi ju att vi kan visa lite bilder från vår första resa. Och som gick till Halmstad, tror jag det var. Ja. Och följ kanalen så får ni se. Gilla, prenumerera och jättegärna kommentera. Tack för att ni har tittat. På återseende. Ha det så bra. Hej!